Nu så här under sommaren när vattnet är riktigt varmt så är spinnerbait ett av de roligaste och effektivaste sättet att fånga mycket gädda. Framförallt på kvällar och morgnar. Är det mulet och lite blåsigt så fungerar även dagarna. Men det är ungefär, spinnerbait är en variant av en stor XL-spinnare. Där har en bom på det här viset med 2 blad eller 1 blad som snurrar ovanför kroppen. Som kan vara utav tinsel, hjorthår, silikonskirts. Det finns många varianter. Och fisken hugger oftast rätt över kroppen här och inte över skedarna, även om det händer ibland. Man har oftast dubbla enkelkrokar så här. En del föredrar bara en enkelkrok, men oftast dubbla enkelkrokar. Vilket gör att man fastnar inte så mycket i växtligheterna. För här fiskar man kanske på 1,5 till 3,5 meter bredvid eller i växtbälten. Där gäddan oftast får skydd och kan attackera bytesfisken som befinner sig i eller utanpå de här växtbältena. Riktigt kul! Nu ska vi ta dem. Jajamän. Han stod i växterna. Här är över 5 kilo. Så här ser gäddfisken ut. Oj, oj, oj. Riktigt långa. Och jag tämmer! Jag tog en sten. En fightig sommargädda taget på en maske med en spinnerbait. Fan vad kul det är! Smack i backen!